Jag sitter där lite träningsklädd idag. Vetlanda tennisklubb har fått superchansen. Tänk dig det, det är hur mycket folk som helst som ska stå här i vägskälet. Vilket liv det blir när vi ska gå den säkra. Nej, gränslöst. Här kommer det bli väldigt intressant att se hur detta funkar. Dessutom tennis, jag fick ju med en riktig tennislektion i lördags. Jag har lite problem med min backhand. Ja, det är mitt bästa slag. Det är ditt bästa, då kan du kolla på min och se vad jag gör för fel. Ja, det där såg inte bra ut. Nej, tack. Tack så mycket. Jag står här med Andreas Berglund. Andreas, du var inte så imponerad av min backhand. Nej. Nu får du titta på den och se och säga exakt vad det är för fel på den. Ja. Nu. Jag kör ju enkelfattad. Ja, det där såg ju lite bättre ut än sist gången i alla fall. Det tycker du? Ja, lite mer upprätt kanske sådär. Okej. Okay. Pröva till nu får se. Sådär, ja. Lite. Hur ser det ut när du gör den? Ja, du kan prova att kasta en gång kanske. Visst, ta med boll till dig. Fruktansvärt, en till. Oh, fan. Nu ser jag ju. Ja, precis. Sen, oj! Oj. Vi ses på lördag, imorgon.